Men det skiter jag i. Good evening, it is 8 o'clock and you are watching the BBC News. Mohammed Siad Barre has just been murdered. He was the general and the leader of the communist perpetrator of the coup in northeast Somalia. What was that? Jag har så tråkigt. Det går inte så bra att smsa och filma sånt. Rashid Shamark, who had been the president of Somalia since 1960. Så dålig. Nej men vad? Nu kommer han in här. Nu kommer han. Filip! Lisa kommer kasta ut det. Ja, men vi ska göra det. Jag måste man för att få en ska be att få vara med i en presentation. Ja. Klart. Hallå, då Lisa kommer skicka dig om du ser det här. Nej, bort. Ja, nu tycker du ska sluta filma. Varför då? Han ska göra film! Vad fan är det?